Den 20 augusti så kommer jag börja en ny utbildning och jag ska faktiskt utbilda mig till. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny mukbang på kanalen. Ja, jag kommer fortsätta med vanliga mukbangs också, även fast jag gör de här ASMR-videosarna. Jag vet att det är många av er som älskar mina ASMR-videos och jag vet att det är några av er som inte tycker om det alls. Men jag kommer fortsätta med båda två. Idag är i alla fall dagen efter midsommarafton, så alltså midsommardagen. Och vi var på lite festligheter igår, så att det här är min frukost. Max sitter inne i vårt sovrum och äter typ samma sak. Men jag tänkte att jag ville käka med er idag, så ja, det blev en mukbang helt enkelt. En big share med chicken wings, vad heter det här, chili cheese och nuggets. Sen har jag pommes, några sådana här som vi egentligen ska ha till fotbollen sen ikväll. Tryffelbea, cheddar dip och garlic. Wow. Det är inte ofta jag blir sugen på Dunkin, men idag var en sån dag. Iste. Vi har ju Dunkin i Hedemora. Mitt favorit snabbt ställe är Max och närmast till Max är i Borlänge. Sen har vi Burger King i Avesta. Men jag tycker verkligen inte att hamburgarna typ på Dunkin är goda alls. Det smakar bara som en torr. Jag vet fan. Och så egna hamburgare som man gör liksom på grillen är godare liksom. Medans typ Burger King kommer jag inte ihåg hur det smakar, för det var så länge sedan jag åt. Men ja, men typ Max där till exempel, de har ju så fantastiskt goda hamburgare. Alltså helt sjukt. Sen var jag faktiskt i Uppsala förra veckan typ. Och då testade jag Phil's Burger för första gången. Och då tog jag en sån här tryffelburgare med karamelliserad lök och grejer. Och alltså det var den godaste burgare jag någonsin ätit. Okej, vi tar en chili cheese. Säkert gjorde det i morse. Osten var liksom typ stel. Jag vill att den ska rinna ut så här. Men. Idag är som sagt så är det midsommardagen. Och jag vet inte hur det är om man brukar resa midsommarstången på midsommarafton eller om det är på midsommardagen. Men jag kommer ihåg när jag var liten så brukade vi alltid åka till ett ställe som heter Norn. Det ligger typ precis där vi har stugan nästan. Så då åkte vi dit och dansade midsommarstången och sådär.
Och jag vet att det är idag. Och vi skulle egentligen åka på det. Men det skedde sig. För det är ju fotbolls-VM. Så att vi ska upp till mina föräldrar och kolla på lite fotbolls-VM istället. Grilla lite ikväll och sådär. Och bara ha det trevligt. Alltså midsommar har väl egentligen inte... Alltså på senare dagar var det en så stor grej för mig. Jag vet inte, jättemånga som har typ till Leksand som bor i Dalarna liksom och firar där. Men... Nej. Det är inte så stort för mig. Jag är nöjd bara att få ha goda kamrater runt om mig som igår typ. När vi var ute i Hyttbäcken, där vi var förra året. Alltså jag skulle vilja göra en mukbang eller en ASMR på KFC. Men det närmsta ligger nog i Västerås. Alltså struggle is real när man bor i Dalarna. Finns ingenting här. Jag får laga maten själv. Jag ska hämta en pall och sätta mig på. Aj, så som du ber. Ja, vad pratar jag om? Kommer inte ens ihåg. Jag tror att vi snackade om KFC. Och att jag jättegärna skulle vilja äta det. Som sagt, i en mukbang eller något som är. Det är alltså för att det är gott. Jag testar en gång. Men också för att det är en av mina favoritgrejer att kolla på. Så här, när man kollar på mukbang eller något som är. Min absoluta favorit är ju sushi. Och typ, ja men, sashimi. Sen kommer nog... sådana här frukter som är kanderade i socker. Så det ser typ ut som man äter glas typ. Och sen olika pasta och nudlar. Typ den här black bean noodle. Jag tycker att den ser så himla god ut. Men jag vet inte var man ska hitta något sånt. Och sen typ kommer KFC och typ så här, oj, kyckling. Det är väl jättemånga som vill att jag ska äta bläckfisk. Men ja, jag har lite svårt för bläckfisk. Alltså jag tycker om bläckfiskringar med typ aioli. Men jag skulle nog inte kunna äta en hel sån här liten baby squid. Tyvärr. Sorry to disappoint you, men... Mm.
Jag tänkte i alla fall berätta för er om mina framtidsplaner lite grann. Som sagt, just nu så jobbar jag ju med att utbilda ungdomar inom typ entreprenörskap, eller ja. Jag coachar väl dem nu när de får driva sina egna företag här i sommar. Så coachar jag dem och hjälper dem och stöttar dem och sådär. Så det tycker jag är ett fantastiskt jobb. Jag tycker att det ger mig så mycket och det ger ungdomarna så mycket. Och jag tycker verkligen att det är ett roligt jobb. Så det håller jag på med just nu och i 4 veckor framåt. Sen kommer jag ha lite semester och sådär. Njuta av den svenska sommaren. Vi funderar på att åka utomlands. Eller typ åka på någon weekend. Eller typ såhär. Åka och kampa Sverige runt typ. Vi får se vad vi hittar på där. Men efter det, den 20 augusti, så kommer jag börja en ny utbildning. Och jag ska faktiskt utbilda mig till frisör. Tror det eller ej? Nej, jag fick besked för någon vecka sedan att jag hade kommit in. För att jag sökte via kommunen. Så att jag kommer in som så här komvuxelev. Och alltså betalar kommunen utbildningen för mig. Eller till mig, eller ja, vad man säger. Så jag trodde, alltså, jag trodde inte ens att jag skulle liksom få godkänt härifrån, alltså från Hedemora. Men det fick jag i alla fall, och jag vet att det är en till tjej från Hedemora som också fick godkänt från kommunen och också får gå den här utbildningen. Så den kommer jag gå i höst och ett år fram, minst i alla fall, tror jag det är. Och sen så kommer man ju liksom få gå ut i salong och ha praktik. Man kommer göra sina trainee-timmar där man liksom förbereder sig inför det här sluttestet, slutprovet, innan man får sitt så här, ja, diplom som visar att man är en certifierad frisör typ, eller vad man säger. Och alltså, jag tror att det är många som av mina kompisar som är väldigt chockerade över att jag ska gå den här utbildningen. För min mamma är frisör och jag har alltid typ så här bara nej, så jag ska aldrig gå i mammas fotspår. Jag ska aldrig bli frisör. Jag ska bli något annat. Fast jag typ aldrig vet vad jag vill bli. Förutom delfinskötare när jag var liten liksom. Men nu, på senare tid, så har jag typ bara känt att ja, men det är det enda jag skulle vilja utbilda mig i. Jag skulle vilja starta en salong. Öppna en salong sen. När jag är klar. Jag skulle även vilja göra typ så här utbildning i fransförlängning, naglar, makeup kanske, och lite, alltså ha lite ett bredare sortiment, eller vad man ska säga, att jag kan göra det mesta. Jag har ju hållit på väldigt mycket med naglar så här hemma, men jag är ju inte utbildad och jag har ju mycket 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 att lära liksom. Men samma med att jag ska bli frisör, det är väl för att jag tycker att det är så himla kreativt att skapa. Jag vet nu när jag har jobbat på dagis till exempel att jag har hållit på mycket med barnens hår liksom. Och det är väl bara någonting som har fallit mig i smaken, och att jag just får vara kreativ och ja, med färga hår och skapa olika frisyrer och sådär. Jag tror att det kan vara någonting som passar mig faktiskt. Men det återstår att se. Jag får testa, så får vi se om utbildningen faller mig i smaken. Men här är mitt intyg, eller vad man säger, inbjudan till utbildningen. Det står så här: med över 50 ansökningar är vi stolta och glada över att kunna önska dig välkommen till kursstarten den 20 augusti 2018 hos oss på Frisörcentrum i Falun. Så jag kommer alltid gå i skolan i Falun och pendla från Hedemora först och främst. Sen får vi se, vi kanske flyttar dit, vem vet. Who knows? Jag tycker om Falun. Det är en fin stad. Och det är också så här, så jag har ju alltid velat
typ testa komma från Hedemora, men jag aldrig kommit härifrån riktigt. Och jag funderar på att flytta till typ Västerås, för att det känns som att det är en större stad, men ändå inte så långt hemifrån. Och jag känner att det är samma med Falun lite grann. Alltså det är inte så långt hem. Det tar ungefär 45 minuter, en timme att åka. Men det är en större stad liksom. Större utbud på både det ena och det andra. Och liksom bara ett nytt ställe. Och som sagt, det skulle ju passa väldigt bra nu om jag ska plugga där. Sen kanske jag behöver söka, som sagt, praktikplats hos en salong liksom. Så vi får väl helt enkelt se. Det kanske blir en flytt dit så småningom. Sen står det här om att det finns material- och verktygskit, alltså med saxar och kammar och allt man behöver. Jag tänkte först typ så här, men jag tar mammas grejer liksom, men nej, jag tror att det kan vara bra att hitta liksom sina egna grejer. Det ska ju vara någonting som ska vara liksom passa en själv. Våra schema. Jag tyckte det var väldigt bra schema. Måndagar börjar vi 8 till 4:30. Tisdagar 8 till 5:30. Onsdagar 8 till 3:00. Torsdagar 8 till 3:00. Och fredagar 8 till 1:00. Fett skönt att ha fredagar så här och sluta tidigt. Nio veckors praktik. Ja, och typ det. Skitkul. Förhoppningsvis så får jag lite nya kompisar. Men jag ser typ mest fram emot att börja få ta kunder. Kunna liksom klippa kanske min mamma. Ge tillbaka alla åren som hon har klippt mig och färga mitt hår. Nej, som sagt, så det ska bli väldigt kul och spännande. Att få testa något helt nytt liksom. Tänk om man är skitkast på att klippa hår. Men jag antar att man lär sig, och jag antar att man kan bli bra även fast man börjar skitdålig på att klippa. Men jag tror att man får börja på en provdocka. Det är nog bäst. Ja, nu börjar jag bli riktigt mätt. Det känns som att jag har stressat ut, men det har ändå gått 20 minuter. Så här skickar jag in sen. Mums. Jag kommer ihåg första gången när jag åt kött efter den perioden när jag var vegetarian ett tag. Då åt jag. Jag tror att det var en chicken nugget eller om det var en sån här. Och jag fick så ont i magen. Men jag antar att det är så för att man inte är van med att äta. Så jag hade ändå inte ätit kött på flera månader. Så jag antar att magen ställer in sig på att inte få något kött i livet. Okej. One last chicken wing. And then I'm done.
Jag tror att jag tycker att de på Burger King och de på Max, om de har på Max, är lite starka. Jag för mig att det är någon chicken wing någonstans som är stark. Jag vet inte de här hot wings. Det var allt som jag hade för den här videon idag. Jag hoppas att ni tyckte att det var trevligt att äta lite med mig. Så hoppas jag att vi ses snart igen. Oh, baby.